gjorde fan det. Fast den har lite mindre accuracy så tror jag fan att den går lite rakare. Jag sitter och kramar sig för en blå låda. Ruggen double kill. Ruggen tredje också. Ja. Så går det när vissa kastar handgranater på dem i förväg. Det där var fan inte ett HS. Ja. Tack. Nu ska vi inte gnälla egentligen. Han bara, hej tanken! Åh, han står och svänger, han står och svänger. LOL. Vad fan håller han på med? DIE! Ja, men det tar 3 år att gå in i scopen, verkligen. Åh, vad snyggt. No scope. Jag fick ett headshot till som jag inte skulle ha haft. Fyrhjulen är fan fett underskattad. Vadå, kan vi inte köra över honom? Vi ska kunna köra över allting, men jag kan köra på folk, men de dör inte. Vad fan igen?